bärande sågen på Gotland. Därför är det lite intressant att vi har kunnat rädda den. Och det gjorde de 1975 då, en stor renovering, och det var precis i grevens tid, som man brukar säga. Och tiden sätter sin spår, det är snart dags för lite renoveringar igen. Upptagningsområdet av vatten, det kommer ända uppifrån Lillatlingsmyr i Atlingbo då, från Vete och Heide, Pågren och Vall. Men som jag sa tidigare, så att vattnet, alla utdikningar har gjort att vattnet går bara på några dagar, så är det borta. Trots att det är så vatten på åkrarna nu, så är det märkligt. Vi fick 30 mm i fredags, och då blev det vatten. Men det har allt minskat nu de här två sista dagarna. Men det finns ju, så vi kan visa hur det går till i alla fall. Men det sjunker fort när vi öppnar. Men vi kan i alla fall få se hur det fungerar. Jag kan ju inte säga exakt hur gammal sågen är, men det måste ju vara 1600-1700 kanske. Men den här sågen, härifrån, där jag ligger en såg strax bortom, så hade enligt forskarna det finnes 13 hjul ner till viken i Klinte där ån. Han brant i alla fall ner 1890. Då man var ju tvungen, man såg det ju dygnet runt för att utnyttja vattnet. Och då hade man ett fat som man eldade för att få lite ljus. Och så var det sprucket, så kärren rann ut. En ny såg, och det var det som jag sa förut, att bröderna Grimm hade ju kommit med sin ångmaskin, och förmodligen hade de väl cirkelsåg också, så det var ju mycket, mycket snabbare att man verkligen byggde av vatten då, men de var väl envisa. Vi åkte ju i alla fall runt med ångmaskinen här i början på 1900-talet och såg det rent i skogarna. Den här byggmästaren, han måste förmodligen ha räknat ut, om ni tittar på det här hjulen och uppväxlingen, det är ett fantastiskt arbete. Och vad jag förstår, så hade han ingenting att titta efter, i och med att man hade ramsågarna som bara fodras en växel eller en vinkel. Hur det skulle se ut. Och han hette Karl Öberg, och jag tror ännu byggmästare, jag tror de är fjärde, femte generationen efterhand, och det kanske var byggmästare innan. Så det ligger i genen det där tydligen.